Ehi, hop, lollipop, idag fidget spinner unboxing 3 och så vi kör. Men jag vill bara informera er att Evan kommer snart. Ja, och så vi kör. Vi börjar öppna paketet nu. Eller ja, Evan kommer kanske nu så. En rainbow fidget spinner, en sån här båt. Men jag vet att de här är jättenice, de är skitcoola. Ja. Jag vet inte om vi kommer göra mer fidget spinners videos. Vi har gjort så många. Alltså det blir, vi har gjort två, det här är en tredje. Vi har massa fidget spinners. Så jag vet inte om vi kommer göra fler, det beror på. Så, ja. Om vi beställer mer. Men jag ska börja komma med Evan så ska vi börja prata lite om det här. Nu har jag hämtat Evan. Och Evan, vad ska du nu? Nej. Prata lite om den här spinnen. Den är inte så bra. Nej, faktiskt inte. Men den är jävligt cool. Den ska det vara. Och ja, så den här videon är slut och ja, hej hopp, vänta! Gå!